Johan Jureskogs tredje hamburgare på McDonalds, Jureskog Signature, släpptes för ett par dagar sedan. Det är verkligen hög tid att testa den. Välkommen, det går bra med beställaren. Ja, hej, jag skulle ha en Jureskog Signature. Ja, vill du ha med det? Ja, gärna det. Vad vill du ha, dricka? Cola. Ja, ha med det. Sen var bra, tack. Välkommen fram. Tackar. Tjena. Yes. Tackar. Kolan där. Kanon, tack så mycket. Ja, lysande. Du, kan jag få ett extra sugrör? Strålande, tack så mycket. Glöm aldrig extra sugrör. Yay! Jag har hittat en bra placering för kameran. Oops. All right, nu kör vi. Jureskogs tredje burgare. Det här ska bli spännande. Jag föredrar de klassiska pommes fritesen. De här andra som han har haft har inte varit så här jättehittade, ärligt talat. Här har vi den. Jureskogs Signature. Ni vet dealen, jag är inte sponsrad av McDonalds, de vet inte om att jag kommer hit, jag bara åker upp till drive-in, i det här fallet Upplands Väsby, eller vad heter det, Stora Väsby, och här har vi den. Mm-hmm. Två lager kött, ost, lök, bacon, barbecue-sås. Testar vi. Lite trevlig hetta av såsen. Mm. Löken ger en viss sötma. Mm. Gott med osten. Den bidrar med väldigt mycket smak. Mycket tomat i botten. Det är trevligt. Det här känns som den gamla sortens hamburgare. Förstår ni vad jag menar? Det finns ju ingen picklad rödlök. Det finns ingenting som har liksom mycket syra. Mm. Utan den har liksom väldigt mycket barbecue-smak. Den har en hetta som kommer efter i munnen. Den är inte för stark. Alltså, det krävs inte att man ska så här, gilla stark mat som man tycker om den. Jag är ganska försiktig när det kommer till stark mat. Men jag tycker att den bidrar med en bra styrka. Men jag skulle nog kanske också kunna tänka mig att det borde ha funnits någonting som fräschade upp den lite. Den är ju väldigt mäktig på något sätt. Alla smakerna ligger liksom inom samma spektrum. Det är ju någon sån här Jureskogs tomatsås. Ja, men titta, jag drällde. Jag visste jag skulle ha läckt ut en servett i knät. Plant Johan. Mycket bacon. Den här tomatsåsen är bra. Den är jättegod. Den bidrar med väldigt mycket. Den bidrar med sötma. Men. Ja, den här är god. Jag gillar den jättemycket. Men om man ska jämföra de tre som han har släppt på McDonald's så är nog den här på tredje plats. Den behövde någonting utav de andras liksom fräschör, friskhet, syrlighet. Det finns liksom ingenting som bryter av. Allt blir väldigt så här mushigt. Det blir mycket styrka, tomat, sötma från tomatsås och från lök och från tomat som gör att den blir liksom, det blir som en klassisk burgare, men den sticker inte ut så mycket. Men för att vara en McDonald's-burgare är den ju jättebra fortfarande. Jag vill återigen också betona vikten av att man ser till att man får en helt ny grilla. Det gör som väldigt stor skillnad. Men det här är ju overall, det här har de gjort bra. Mm. Kan inte gnälla. Tyckte det var trevligt att vi ser mer mattestafilmer. Tryck gärna på like. Har du några tips på andra grejer som jag borde testa? Skriv en kommentar. Därför att ja, jag läser alla kommentarer. Även om jag inte hinner med att svara på alla kommentarer hela tiden. Vilket jag har lite ångest över, för jag vill verkligen göra det. Så läser jag precis allt som skrivs. Så hör jättegärna av dig. Och om du inte redan prenumererar så gör det.